Vad är du för Hitler egentligen som lägger tillbaka använda tändstickor? Jag! Vad stött så att jag kommer till. Gördy, gördy. Jag var där och där var. Jag var där in the kitchen and I var där och där var. Take 2004! Har du aldrig youtubat in? Tja, bloggen! Vlogg heter det.